Dörren ist da, was Gabriel Bertil att tömma en vattentank via X. Anger hur många liter vatten som finns kvar i tanken efter X minuter. Så vi har ju V av X är lika med 9000 minus 50X. Det betyder att från början det finns 9000. Och det är den som är svaret på A egentligen. Så om vi svaret på A är 9000, vi ska visa V av 0. Det betyder att X är 0. Det har inte kommit igång än. Så är det 9000. Så tar jag med 50, multiplicerar med 0. Så det här är ju 0. Så har vi bara 9000 kvar. Alltså värde från början, om man säger så. B, ett tricky ord vad V av 0 betyder. Jag tror jag har uttryckt många gånger. Det är värde från början. Okej, okay. C, beräkna V av 150, alltså 150 minuter, hur mycket vatten kvar. Så har vi 900, så tar jag 50, multiplicerar med, 9000 skulle det vara, 150 där. Så 15 gånger 5 är 75, så 7500. Så har vi 9000. Så tar vi med 7500. Så har vi bara 1500 kvar. Liter. D. Efter hur lång tid är tanken tom? Det betyder att vi har inget mer kvar. Så vi letar efter. Så V av X blir 0. Alltså vi har inget vatten kvar. Vi har inget volym mer. Okej. Okay. Lika med 9000. Så tar jag med 50x. Så vi adderar båda led med 50x. För att undvika negativ. Så har vi 50x. Är lika med 9000. Dividerar vi båda led med 50. Så har vi 900 dividerat med 5. Så har vi. Okej. Okay. Då har vi 9 dividerat med 5 är ju 1. Och sen har vi 40 där. Så har vi 8. 180 minuter.